God morgon, god morgon, god morgon. Gud vad jag är så här lite småseg, men det är bara att vi kör igång dagen på direktaren. Och oj, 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 vad det har snöat mer under natten. Oj, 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 oj. Men som sagt, vintern är på väg och vintern innefattar snö. Snö i mängder. Jag är så otroligt seg, men det är bara för det som jag har jobbat. Öppning de senaste dagarna. Nej, nu måste vi ställa oss upp. Vi måste ta vara lite på dagen. Eller ta vara på. Vi kan gå på toa. Men det kan ses som att ta vara på, beroende på hur man ser på det. Och gud, jag måste verkligen köpa en ny morgonrock, för den här är så trash. Och så då skulle jag sen satt jag på toan och så märkte inte jag det när jag bajsade. Men jag hade den här lilla, vet ni, snöret här. Och så råkade jag ligga ner och bajsade på mitt egna snöre. Men vad ska man göra? Det är sånt som händer. Jag måste köpa en ny morgonrock. Jag har haft den i flera år och liksom, den har fläckar här som inte försvinner. Inte nice. Men som sagt, mot toan. Och sen just det, sen. Kolla. Här är Hans. Hans fru Kerstin. Och deras son Tobias. Och här är farbror Melker. Men Melker är inte så kärleksfull av sig. Kolla vad jag hittade. Kadin! Nu. Mau. Nej, vi ska fall... Oj, fastnade inte i stolen. Vi ska fall tvätta ansiktet och fixa lite donut. Sen måste vi gå ner och duscha för Sabrina sover. Och huset är byggt så att ifall man sätter igång de här kranarna för mycket så kommer vattnet forsa igenom hennes rum. Och det låter mycket. Och då kommer hon bli arg. Och I don't want that. Eller först så tog jag lite djuprenare shampoo. Det här märket som heter Lakme. För att få bort lite så här, ni vet, orenheter och metaller och allt möjligt man får bort. Men alltså ser nu håret blir man bara... Eller jag gjorde en fuling, jag duschade faktiskt här inne för jag kände att jag ska inte duscha så jättelänge utan jag skulle bara göra lite snabbis. Och men skulle hon vakna så folk måste ju få duscha. Och liksom, jag tycker mer nice att duscha här uppe, för liksom här har vi som sagt kusin och allt. Men sen nere måste man gå mot så här duschdraperiet och tänk om man nuddar duschdraperiet. Alltså jag avskyr att nudda ett blött duschdraperi med hyn. Alltså det är verkligen... Äckligt. Någonting jag dock har insett är att jag verkligen måste klippa mig. Så ser ni det här? Alltså det är kaos och kollar man över öronen så växer också över öronen. Men jag, alltså, det tycker det är så jobbigt och svårt just det här med att klippa sig. För liksom, jag hade en jättebra frisör som jag hade flera år och flyttat till Söderköping. Söderköping inte långt från Norrköping, inte till 15-20 minuter med bil kanske. Kanske till och med snabbare, jag vet faktiskt inte. Och fortsatte där, vi hade ett jättebra kompispris och sen gick hon från att vara egenföretagare, jag ska säga egen så här frisör, till att vara hyrd hos någon. Så hon tog ett så här, alla fick samma fast pris och då slutade jag gå dit och sen jag gått till Lyk och min gamla arbetsplats några gånger, men alltså, det kommer också bli dyrt, det är typ 400 spänn. Jag vill ha ett bra billig frisör. Är det för mycket begärt? Jag vet inte. Och dagens outfit är den här fantastiska fina jultröjan som jag köpte på H&M. Jag har ett par byxor här, vi sitter och ser men... Och jag hittade inte riktigt något märke, det står bara ASOS på dem, så jag antar att det är från ASOS egna märke. Och sen några basics runt bara, så jag vet, det står inte ens någonting på dem, så att jag tror typ att de säkert är från H&M eller någonting annat. Jag spenderar inte så mycket pengar på mina strumpor för det är väldigt onödigt. Men nu ska vi åka till mormor. Och någonting jag också verkligen älskar, den här frihetskänslan jag har nu när jag har bil. Liksom, jag kan åka vart jag vill, när jag vill, hur jag vill. Okej, så länge man har bensin med sig, jag tankade igår. Åh gud vad dyrt det var att tanka. Alltså jag visste knappt om jag skulle överleva. Men nu har det slutat. Och så vet jag inte varför, men pappa ta upp vinder ur torkarna som inte fryser fast. Men så insåg jag att den här glömde jag. Men går den att ta upp också? Ja, men den där sitter inte fast, haha. Nej, så att häng med, nu ska vi till mormor. Okej, de här kanske är största ner igen ifall vi måste använda dem. Så att, ja. Okej, jag fattar dock inte hur andra människor kan vlogga från bilen. Alltså, det är kanske jag som har en sned ratt. Men liksom, hej, jag bakom min ratt. Liksom, vad är detta? Men jag vill som sagt, alltså, rattgården är så flyttar på. Ja, det är inte så jättemycket. Jag vill ändå ha den här uppe för det är bättre för min körställning. Så in med knappen igen. Men ja, vi ska fall köra mot mormor. Alltså, gud vad den här solen var jobbig. Liksom, jag använder nästan all den här. Men nu är jag tvungen. Vilken supertur jag hade. Precis när jag kom hit så åkte jag människa. Så liksom, jag kan snå den spaket. Det är lite skönt. Här hos mormor så finns det inga... vad heter det? Alltså... inga hyror eller någonting, alltså det är gratis parkera för alla, man måste inte ens bo här för att parkera, men
jag har ju fall en anledning att parkera här. Så att, ja, som sagt, en man åkte, för det ser ganska fullt ut annars. Men som sagt, att det inte man han åkt, hade jag fått en parkeringsplats, jag hade märkt mig. För hade jag inte kunnat parkera här? Då är ju frågan, vart hade jag fått parkera då? Jag har ingen aning, jag hittar ju inte i Söder. Eller alltså, jag är ju relativt väl hittar jag väl i Söderköping, men jag kommer inte ut. Hallå? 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 Har jag låst in mig själv? Hallå? Ursäkta mig, är jag inlåst? Vänta, nu ska vi trea. Låsblänning. Ja, på något vis hade jag råkat trycka på låsknappen och låsa in mig själv. Men ni vet, det är sånt som händer ibland när man är förvirrad själv som jag. Och sen ska ni även se, alltså pappas bil, den är väldigt så här buktad. Det lutar. Så förut när jag körde den, bara nej. Bye. Men nu är vi fall framme. Vi ska bara komma ut härifrån. Och jag känner ju så här. Vi ska bara vara här 1-2 timmar. Det är faktiskt plusgrader, så jag tror inte vi behöver ta på vindrutetorkarna eller upp som han ville. För jag känner det kanske mera bra att göra om man ska vara från bilen många timmar, men det ska vi ju inte vara där. Vi får färda tillbaka till bilen, eftersom att jag kommer inte ihåg ifall jag låste bilen och jag glömde min mobil i bilen, så liksom det går inte bra. Men vi låser upp den i alla fall, hämtar mobilen och sen så låser vi om den. Mormor är ingen som sover länge, men eftersom att hon inte svarar när jag plingar, hon har låst. Man bara, ursäkta mig. Jag vet att hon skulle få hjälpa min moster att handla, så att hon kanske gör det nu, men jag bara, jag skulle komma med den 12 och jag kunde inte höra av er. Här får jag ringa till min moster och kolla om hon är med mormor. Det var som jag befarade, min moster hade redan snott min mormor av mig. Åh gud, det fanns det massor med parkeringsplatser, här fanns ju inte mer. Vi får kanske börja vakna till liv nu efter fredagens bravader. Nej, men som sagt, min moster hade snott min mormor. Så att jag ska gå bort till Ica. Hur åker man till Ica? Jag vet inte, jag tror bara att det är rakt fram i den här vägen, alltså. Jag har inte, det var som igår. Jag sa bryt. Alltså, vi skulle lämna lite saker hos kompis Hudde i klockan, så skulle vi hem igen. Men jag bara, jag tror det så här, man åker hem och sen bara, nästa, Stockholm. Man bara, nej, inte Stockholm, inte för det, nej. Men liksom man bara kom där och bara, här trodde jag att jag skulle komma fram till Norrköping. Men så råkade jag ta Stockholm som parten. Men sen tur så hamnade vi i Norrköping innan. För man kom till inget stället område i Norrköping. Vi har hittat Ica där borta, men jag råkade åka förbi avfartet, så jag tyckte att åka förbi runt så här och åka varv i rondellen. Men vad gör det om 100 år? Vi har hittat Ica, och nu är mission nummer 2 att hitta my family, en släkt. Ja, här kommer ju mormor, jag vill ska äta på Frasses, eller jag ska hämta och köpa Frasses. Hon behöver ha munnen. Nej, jag kan inte hela min inbjudan till att jag ska se. Men hon gav mig kontanter därför för mormor. Ja, men jag kan bjuda. Hon var... Nej, det är min skyldighet att bjuda. Men hon var, jag kan bjuda. Ja. Liksom, jag får ut mycket mer pengar och du får bara, nej, jag ska bjuda dig med. Okej, så nu har jag fått lite pengar här, vi ska köra mot Frasses. Och jag verkar ha fått en, i alla fall tagit reda på vad hon vill ha. Så det är ju nice. Vi märker dock vad de har för er, så jag kan ju som sagt inte hjälpa deras utbud. Hon bara, men vad har de, vad har de för tryck? Jag vet inte, mormor. Välkommen till Frasses. Ja, hej tackar. Jag vill ha en bacon och kycklingmeny med Fanta. En bacon och kycklingmeny? Ja, med Fanta. Alltså gulligaste stjärnan ever som gav mig maten. Alltså jag vet inte ifall hon var ny på jobbet eller ifall hon bara, ja, men var bara helt allmänt förvirrad och lost i livet. Alltså liksom hon verkade inte ha koll på livet. Hon bara Så att ja, nej men jättegulligt. Sen har vi maten, jag glömde ju bort att de gör maten på beställning. Så att jag kom ju här och bara, maten blir aldrig klar. Sen bara, just det, de gör ju maten på beställning. Så att jag fick stå där typ 40 år sedan som vi kan. Maten är här! Då hjälpte jag mormor att slänga lite skräp här bara för att jag tänkte vara lite snäll. Och gick, nej, jag tog fel varv runt för att komma till sophuset. Alltså det finns en smidig väg. Och så finns det den här andra vägen jag går nu som är omvägen. För annars hade jag ploppat ut precis där. Men nu, alltså det är ju en omväg, vad blir det, på 5 meter. Men ändå, det är fortfarande en omväg. Jag kommer inte in. Jag ska hitta någon så här färdiggjorda pannkakor med sylt som ingår till Sabrina, eftersom att hon vill att jag skulle handla lite. Men alltså jag hittar dem ju inte, så det är helt lost. Jag tänker att de borde ju vara här vid, eller kanske vid kylen. Jo, kylen kanske är lite mer logiskt.
Alltså jag går ju verkligen runt som en förvirrad själ. Alltså verkligen såhär, jag hittar ingenting. Men någonstans så borde ju hennes färdiga pannkakor. Jag hittar frysta, men inte frysta hon vill ha. Men allt annars finns här i alla fall, så att det är nice. Succé för Freddan, de fanns tydligen här precis. Jag tror det fallet den här de menar, jag vet inte. De hade precis där entrén. Så liksom det var helt skilt att gå in från början, för jag trodde de skulle vara längre in i butiken. Men det var de inte, så nu har jag fått allting hon ska ha. Så nu går vi från den här pensionärsbutiken. För Sörping är känd för pensionärsbyn. Så liksom, men ändå, nu har jag gått vilse. Vart fan ska jag komma ut därifrån? Ursäkta mig, jag vet inte. Så. Vi testar och ser vart vi hamnar i alla fall. Men vi klarar i butiken i alla fall. Alltså på ett sätt så tycker jag ändå att Söderköping är en ganska mysig så här pensionärsstad. Man bara, mysig pys. Men samtidigt så kommer man här bara, alltså stackars barn. Som har föräldrar som bara, nej vi tänker låta våra barn växa upp i Söderköping. Man bara, nej men så kan ni ju inte göra. Alltså liksom. Nej. Det finns verkligen ingenting. Okej, den Ica, den har Dollar Store, den har Frasses. Ja, ni har ju mer än Finspång, men samtidigt. Nej. Alltså, mysigt för pensionärer, men nej. I alla fall här, nu ska vi hem. Vi handlar till Sabrina. Jag ska egentligen köpa pepparkakshus, men innan jag vet att jag ska dekorera det så tänker jag inte köpa något än. Och ja, men varför har den här snurrat på sig? Hallå? Jag vill inte att du ska vara snurrad. Okej, och så ringde min bror mig nyss. Eller så vi har pratat i bilen och jag hade min telefon på låret. Och jag bara, man får inte hålla mobilen när man kör. Och den bara glömde bil och så stängdes högtalaren. Och så stängdes ljudet och så stängdes allting av. Och jag bara kom där. Och han bara, det gick inte bra. Och han är ju förvirrad själv som vanligt. Bara, ska han flytta in med sin flickvän så jag får ta över lägret? Jag ska han inte flytta in? Alltså jag blir så här, nu får du faktiskt ta och bestämma dig, pojkjävel. Nej, men vi är i alla fall hemma nu. Vi har alla grejer. Vi ska inte köra mer bil idag, vad jag tror i alla fall. Oj, nu ramlade jag. Så vi tar upp de här så att pappa blir nöjd. Så, ja, jag är en duktig pojke. Duktig. Hej, snuttepullan! Välkommen. Och sen så brukar Sabrina ibland ta med sig lite wraps hem från jobbet. Nu var det tänkt, det var stängt. Okej, det var fortfarande. Hon brukar ta hem lite wrap från jobbet. Så jag har wrap här och sån här sås här som pappa gav mig. Han bara, här har du en barbecuesås, det är gott och kött. Och jag bara, tackar pappa. Men vi ska dock äta wrapen och njuta av lite mat. Jag är inte så jättehungrig, jag är bara lite så här sugen. Hon var doktor, bad och stabbar. Jag blev så stolt. Ja, det är bara i fallet att flyga. Det är i fallet typ såhär. Malen ringer någonstans och sover. Jag vet inte hur jag brukar låta mig sova. Ja, men det är snällt tänkt. Man ska tänka du, bara. Du, i skallet! Här ska jag skjutsa Sabrina. Hon skulle egentligen nog för 19.30. Grejen med att klockan är alldeles strax 20.30. Vart är vi fortfarande? Jag pratar om dig. Ja, pratar om dig, det gör jag. Och nu är det en timme sen. Hon kollar här i gatan. Hej! Okej, var det då? Nej, men vi som sagt, vi är på väg alldeles strax mot äventyr. Om vi hittar, det ska inte bli som igår nu, nästan åker till Stockholm. Men, jag märker vad det är. Alltså, kaosresa, verkligen kaos. Alltså, jag tror jag aldrig varit så här förvirrad i hela mitt liv. Hur man ska åka någonstans, alltså, vi följde igång med. Så den bara, ja nu, så vi gå med oss igen. Den bara, utsläng. Man bara, men alltså, kan någon gång bara säga att vi åker rätt? Men nu är Sabrina och hennes vänner av. Och sen liksom det var någon gång bara svängvänst. Men det är vägarbete så jag kunde inte komma igenom då heller. Så man bara. Nej. Mek då. Mek. Ja. Nej. Ja. Men här sitter jag och Linnea i alla fall och äter. Jag är such a good dad. Feeding my kids. Kom du Masi. Ja, ät. Ska jag också mat? Jag vill inte äta. Sitt! Så ibland förstår inte på oss vår katt. Alltså det hade jättekul. Nu hittar jag inte grejer. Och här. Det lekte med hade jättekul. Vi kastade. Vill du leka med den där? Nej? Nej, för jag hade jättekul att kasta i den i kartong. Okej, nu. Åh, hon leker. Okej, hon har slutat bli deprimerad. Jag vet inte. Okej. Jag tvingade henne leka. Ja, nej men som sagt. Jag trodde hon var deprimerad för att jag började leka på kartongen.
Men hon är inte deprimerad längre. Lek, lek. Aha. Nej, men det är kul. Jag skriver, jag är inte deprimerad. För hon verkar börja kolla på oss här och börja vissa på svans. Man bara, okej, du är depressed. Okej, klockan börjar bli jättesent och jag är jättetrött. Och ja, så det var nog allting för idag. Hoppas ni tyckte om att följa med den där lilla vloggish grej. Gud, jag är trött, men nu så ska jag bara lite mer i badrummet här. Jag ska fixa lite med hudvården och lite halt där emellan. Så ska jag sen sova. Så jag hoppas att ni tyckte om att följa med i mina videos. Hörs och syns i någon annan video. Glöm dock inte att trycka på tummen upp och kommentera, så blir jag jätteglad. Pussar och kramar.